Välkomna till Swag Funktionsnödblad. Vi har en ganska enkel affärsidé. Det vi gör är att vi köper upp kontorsmöbler av högre kvalitet. Vi kan naturligtvis sälja dem som de är, men vi slutar inte vid det. Utan vad vi gör helt enkelt är att vi fixar till saker och ting. Vi lackar om, vi klär om, vi ser till så att saker och ting ser fräscha och nya ut. Ta hela tanken är att du ska kunna komma hit och få ett kontor som ser ut som nytt men kostar som det är.